Två av mina energikickar, det handlar om att testa nytt och att utvecklas. Och jag tänker att utan det så står jag still eller backar nästan i min utveckling eftersom världen rör sig framåt. Och jag tänker att ni är nog här lite av samma drivkraft, någon nyfikenhet. Att vilja lära er saker, testa nya saker säkert och få mer en kunskap som ni kan använda i er vardag. Oavsett vad så är jag övertygad om att vi kommer få en hel del tips och tankar från dagens talare. Elaine Eksvärd, välkommen upp! Tack för brickan. Härligt att ha dig här. Kul att vara här. Du ska ju alldeles strax få ta över scenen, men jag måste bara kolla en grej. Här, innan jag gick in i en löneförhandling för några år sedan med min styrelseordförande då, så på morgonen så bara kände jag så här, är nu jäklar, det blev svarta brallor, röda klackskor, skinnpajen på. Nej. Och så tänkte jag så här, jag klädde upp mig lite för det här och tänkte att det känns bra. Och sen så när jag kommer in i mötet så får jag just en kommentar lite så här, oj, vad du var tuff idag. Det var ju jättekul. Gjorde jag rätt eller skulle jag liksom ha tonat ner lite? Nej, men det beror helt på vem man är. Man ska ju använda klädsel strategiskt för det påverkar hur vi för oss och hur vi mår. När vi känner att jag drog på mig de för tajta byxorna så tycker man att man beter sig lite skitnödigt. Ursäkta språket. Men det, visst, det påverkar ju stämningen. Och också, jag kan inte gå i klackar. Vissa blir mer trovärdiga i det. Jag blir höjdrädd. Så att man ska se till att man klä sig på ett sätt så att det gynnar ens retorik. Att man känner, nu får jag pondus, men jag känner mig också bekväm. Jag kan sitta och liksom slappna av. Så om det fick dig att känna, och det beror på chefen också. Du kanske behöver liksom, den där för att hotas lite. Jag vet inte, var är det du ville? Bakom. Ja, hota. Jag vet inte hota. Men det var mer så här, jag reflekterade över det nu inför det här. Så tänkte jag så här, ja just det. Det var verkligen så här, jag bara tog på mig något som jag inte har annars. Ja. Det funkade nog, tror jag. Bra. Ja, då landar den bra i alla fall. Ja. Men man ska se, när man öppnar sin garderob så kan man inte bara se fina, snygga kläder. Utan man ska tänka att kläder talar. Mina kläder talar. Vad vill jag säga idag? Och då kan vi faktiskt börja där. Om ni tittar på varandra. Och just kläderna och vad folk säger idag. Om man, för det är så här, 90 sekunder tar det tills vi börjar lyssna på vad personen säger. Så när ni går in i en förhandlingssituation så tittar folk på, okej, vad kommunicerar den här personen idag? Om vi bara tittar på de som står bredvid oss, två eller tre, det är så tråkigt att någon står själv. Så ni får gärna inkludera de som står själva. Och så om ni skulle ge personen en partitillhörighet idag, det vill säga, idag ser du ut som en miljöpartist. Ni får bestämma. Ni ska få berätta partitillhörighet, ni ska berätta vad personen ser ut och lyssnar på för musik. Och ni ska berätta om personen tror på Gud eller inte. Det ska gå blixtsnabbt, kolla nu. Vänta. Ni får inte börja än. Ni ska inte diskutera utan ni ska bara vara fördomsfulla. Som du och jag kör så ska jag bara säga, jag tror att du röstar på Moderaterna. Jag tror att du lyssnar på klassisk. Jag tror att du är agnostiker. Det finns nog någonting, men jag kommer inte förhålla mig till det förrän jag ligger på dödsbädden. Pang, där ska min granne säga direkt vad han tror om mig. Och det är inte så att han ska hämnas och säga, men du är din sosse. Utan det ska gå väldigt snabbt. Varsågod och börja nu. Bra, hur gick det här? Hur många fick höra tre rätt? Det vill säga, den du är kommunicerades också i din klädsel idag. Upp med händerna. Ja, men det måste nästan vara en bråkdel. Då betyder det att resten inte hörde tre rätt. Det vill säga, den du är kommuniceras absolut inte dina kläder idag. Upp med händerna, ni som inte hörde tre rätt. Håll upp dem högt. Högt. Se omkring på alla som håller upp händerna här. Det här är väldigt intressant information. Håll upp händerna och lyssna. Det betyder att vi är väldigt många här inne med en inre röst som talar, men oftast inte sanning. Bra att känna till. Två saker. När du står inför en främmande person och pratar så kommer personen ett, alltid att dra slutsatser om ditt utseende. Två, det kommer med största sannolikhet vara fel slutsatser. Därför ska man inte låta klädsel vara en slump utan det ska vara en strategi. Vem är jag idag? Vad vill jag säga? Och hur ska jag kommunicera det i min klädsel? Diskutera kort. Vad skulle ni haft på er istället för att kommunicera det ni ville? Varsågoda.
Men visst är det intressant det här med klädsel, hur någonting så ytligt kan ha en sån djup inverkan på det mänskliga psyket som ett utseende. Så att det är inte bara kläder utan det är också kategori. Hur ser vi ut? Att man är kvinna, man, äldre, yngre. Att man är smal eller överviktig. Jag har själv varit överviktig. Och fantastiskt härliga år var då jag träffade min man. Och så tycker jag, vad hände? Du var ju den här kurviga brasilianskan. Men du tränar ju så mycket, Gustav, och då vill jag följa med. Men hur som helst, jag älskade hur jag såg ut. Du brukade ha på mig, du vet, ganska tajta färgglada kläder. För jag gillar att visa kurvorna. Men då fick jag lite roliga kommentarer för oftast andra kvinnor. De sa saker som att, oj, ja, vad modig det är som har på den där röda klänningen. Jättemodigt. Hur ofta har man män säger det till varandra? Vad modig det är som har på den där skjortan. Man vet inte om knapparna flyger ut, men det är modigt. Det är jätteknapp, och jag menade inte till dig. Så att, vi inte skapa med ovänner. Men det är ju lite märkligt, beroende på hur det ser ut så bemöts det olika. Ni har säkert märkt att ni har suttit på ett möte, kommit med en idé, noll respons. 2 minuter senare kommer en annan person med samma idé, stående ovationer. Och ni tänker, är det bara jag eller tänkte jag det här högt? Och där har vi inte bara utseende utan också position, vem man är i sammanhanget. Så att det här bör man fundera på. Nu har jag pratat ett tag, jag har inte presenterat mig själv för er, för att jag tycker det är viktigt att vi går igenom hur man ser ut först. Jag är vd för en retorikbyrå som heter Snacka snyggt. Och vi är 8 stycken där som retorikkonsulter som lär folk presentationsteknik, hur man hanterar besvärliga människor snyggt, härskartekniker. Jag är också författare av ett antal böcker. Härskarteknik är min första bok. För att jag hade en föreläsning för SVT. Och det här var 2008 på Bergs. Det var väldigt, väldigt spännande. Och jag skulle lära dem om kroppsspråk. Och 2008 var ju jag yngre. Men då, innan jag pratade, då var det en kvinna som ville notera det att jag var yngre. Så hon räckte upp handen och så sa hon, Elaine Eksvärd, jag vet inte riktigt varför jag ska lyssna på dig som är så ung. Tänker spontant, vad ska den här lilla snärtan lära mig? Har ni träffat de här människorna som blundar när de pratar med en? Ja. Och jag har ju läst retorik och vi lär ju så att det inte bara det du säger utan också hur du ser ut och hur du låter. Så för mig var det väldigt enkelt att sätta fingret på den dåliga magkänslan. Den som ni går hem med ibland och undrar, vad var det som hände? Och så kommer man på när man är hemma. Men då tycker man att tåget har gått för vi är konflikträdda. Och det jag gjorde då, det var att jag tänkte att kanske tycker hon att jag ser otrevlig ut. Jag ler mot henne lite för att liksom lätta upp stämningen. Så jag log mot henne. Men hon blundar ju. Och då hör jag mig själv säga att vet du vad, du har helt rätt. Jag har inte lika mycket livserfarenhet som jag ser att du har. Och där hoppade den grodan, det var jättejobbigt. Hon såg ännu argare ut. Men det var där min karriär började. De tyckte jag, men du var skinn på näsan. Det spelar ingen roll hur kompetent du är eller vad du har att säga. Ditt utseende talar ändå de första 90 sekunderna. Och det man behöver kunna hantera de eventuella fördomar som folk har då. Och vad ska man göra då? Jo, man ska ha en strategisk start. Det är mitt första verktyg till er. Komma förbi de 90 sekunderna. När ni går en kurs och presenterar er själva, då vet ni att hur den första kursmedlemmen, deltagaren, presenterar sig själv, så fortsätter resten. Vi som kursledare hoppas in lite att den första ska presentera sig lite roligt. Det händer aldrig, utan de säger saker som, hej, jag heter Anders, jag är vd för det här bolaget. Har 3 barn, min favoritfärg är gul. Ja. Och då börjar ju resten berätta om sina jädra favoritfärger och jag tänker, skjut mig! Men så händer någonting efter flera år. En person i Uppsala, han bryter flockbeteendet och han säger, hej, jag heter Lennart. Och när jag inte är vd för det här bolaget så kan man säga att jag extra knäcker som morfar. Min högsta chef är min yngsta dotter Lina. Och det är inget betalt. Och i natt ringde hon upp mig, det är därför jag ser så trött ut. Och så sa hon att hon behövde hjälp att skjutsa sitt barn, mitt yngsta barnbarn, till akuten. Och självklart gjorde jag det. Det gick bra för barnbarnet. Tack för mig.
Och resten fortsatte med, min favoritfärg är turkos. Och det intressanta var att det folk mindes efter det här, det var ju morfan. Under de 2 dagarna som vi hade den här kursen i presentationsteknik, så fort morfan pratade, då ville alla lyssna. För han hade någonting inom kommunikationen som vi uppskattar, nämligen autenticitet. Och det får man inte tappa bort sig själv. Behåll er autenticitet, er kommunikativa stil, så att ni inte fastnar i det här förhandlingsspelet och bara, nu är jag good guy eller bad guy. Nej, var dig själv. För det är mer framgångsrikt. Och sen så är du dig själv i en förhandlingssituation. Vad tänker folk om er? Och vad skulle ni behöva säga för att folk ska tänka, åh fan, i introduktionen? För när man går in i en förhandling, det är ju alltid en transportsträcka dit. Då folk försöker lära känna dig. Där måste man sätta sin prägel innan förhandlingen börjar. Vad ska ni säga då? För att det finns någonting som kallas för halo-effekten. Och det betyder att hur du inleder ett möte kommer påverka hur folk uppfattar resten av mötet. Så hur ska ni presentera er själva? Istället för att säga jag gillar blått, vad ska ni berätta om er själva då? Kort diskussion, varsågoda. När ni till exempel inte får gehör på ett möte, ge inte upp då. Konstatera inte, nej men det är ingen som lyssnar på mig. Jo men så kanske det är just nu. Men det ni ska göra, det är inte att konstatera det, utan det är att ni ska laborera med de retoriska verktygen. Fundera på, okej, hur kan jag göra kreativt här för att bli hörd? Vad ska ni göra då? Jo, ni ska studera de som blir hörda i sammanhanget. Hur pratar de? Vad har de för röstläge? Jämför det med ert eget röstläge. Hur inleder de en konversation? Och då märkte jag det på dels i TV4. Nej, God morgon Sverige var det. Det var valet, det förra amerikanska valet. Jan statsvetare sitter ihop. Och journalisten frågar honom. Ja, vad tycker du om Barack Obamas retorik i senaste debatten? Och den här mannen svarar. Finns 3 sätt att se på det. Det första är. Och jag sitter där bredvid honom och tänker, skjut mig. Alltså får man prata så här långsamt? Det är inte okej. Och det är inte okej för att vi har 6 minuter som vi ska vara med i tv. Så han maler på, ni vet. Och han tar oss gisslan. Det gör ju vissa människor. Genom att säga att det finns 3 punkter som är väldigt viktiga. Ja, de tvingar sig lyssna på de här 3 punkterna. Och de kan vara 45 minuter var. Och vad gjorde jag då när det var min tur att prata? Jo, då var det 1,5 minut kvar. Och då tog jag ansvar och började prata som en sportkommentator. Så jag sa, ja, jo, ja, men det stämmer. Och det första vi måste tänka på med Barack Obama, det är det här. Ni såg hans kroppsspråk, men också opponentens kroppsspråk. Mm. Och tyckte jag, yes, jag fick in allting. Effektiv tid. Bara det att SVT hörde av sig sen och sa, Elaine, ni var väldigt bra, du är väldigt bra. Och jag ska vara ärlig, för du kan ta ärlighet. De tyckte att statsvetaren var väldigt trovärdig och trygg. Och det var en tittare som frågade, vad hade retoriken tagit? Vad då tagit? Jag tog ansvar. Ja, men de trodde nog att du tog knark där. Ja, och blev så irriterad. Då tänkte jag, okej. Okay. Så det är hans retorik som funkar i det sammanhanget. Inga problem. Nästa vecka ska vi sitta igen. Nästa debatt som Barack Obama har. Och då får jag första frågan. Och de säger, Elaine, vad tyckte du om Barack Obama denna gång? Och jag. Finns 4 sätt att se på det. Och ni vet, jag breder ut mig. Ungefär som man kan göra vid tunnelbanorna. Men jag gjorde det verbalt. Och vad hände? Statsvetaren, han började prata som en sportkommentator. Och vem blev trovärdig? Jo, det blev jag. Det gick jättebra. Så att varje sammanhang har en viss norm för vad som är trovärdigt och vad som är effektivt. Det finns inte ett sätt. Studera de era sammanhang. Hur pratar de? Jag vet till exempel att i ett sammanhang märkte jag att nästan alla inledde med att berätta hur det är. Medan de som inte blev lyssnade på, de berättade hur de kände. Så här känner jag. Jag tycker att vi ska tänka på omständigheterna på det här företaget. Och jag känner. Medan de andra sa, så här är det. Ska man titta på fakta så ser det ut på det här sättet. Och för mig som retoriker var det så enkelt att se. Den ena använde subjektiva formuleringar, subjektiva påståenden. Medan den andra använde faktiska påståenden, alltså objektiva påståenden.
Och du ökar din trovärdighet med 42% när du säger hur det är. Kan ni tänka er? Om ni vet vad ni pratar om, säg inte att ni känner det. Berätta att så här är det. Retoriska formuleringar som gör väldigt stor skillnad. Man har gjort sociala experiment där man kastat ut folk på stan att befalla främlingar saker och se hur responsen är beroende på retorisk formulering. Första tillfället, både kvinnor och män, går runt och säger jag känner att du kan ta det där skräpet och kasta det i papperskorgen. Skulle du kunna tänka dig att stänga av din telefon? Jag skulle vilja att du hoppar. 0 personer av 100 gjorde det de sa. När de istället använde säkra påståenden och sa stäng av din telefon, ta upp det där skräpet, kasta det i papperskorgen, hoppa. Då var det 42% som bara visste inte vad som hände. Och när de la till uniform, det vill säga auktoritär klädsel och säkra påståenden, hur många tror ni gjorde som de sa då? 92. Det var 92. Hur visste du det? Vad konstigt. Ja, okej. Okay. Det var 92% som gjorde som de sa. Och i förhandlingar så är det också så att folk kan komma med lite fula knep. De kan komma med falska dilemman. Att man säger, antingen väljer du det här eller det här. Valet är ditt. De lurar en att tro att det finns 2 val. När det kanske finns 5 val. Either you are with us or you are with the terrorists. Either you're with us. Either you love freedom and with nations which embrace freedom, or you're with the enemy. There's no in between. You're either with us or you're with the enemy. That's clear. I will continue to make that clear. Ja. Och det kallas för falskt dilemma. Så när någon säger, ja, tar du det här eller det här? Vet att det alltid finns ett uteslutet tredje i förhandlingssituationer. Att man säger, nej, vet du vad? Jag är nyfiken på ett tredje förslag, eller till och med ett fjärde. Det finns inte ett dilemma. Det finns alltid fler. Trilemma och så vidare. Vågar ni? Använd säkert påstående då. Vad är det tredje förslaget? Det finns popularitetsargument. Nu är det så här att vi är väldigt många som inte håller med dig. Den formuleringen syftar till att få er att känna er väldigt små. Och då får ni äga och säga att då får väldigt många ta det med mig. Men jag är mer intresserad av din åsikt, så ska jag dela med mig av min. Hur många av er har hört det här? Det är väldigt många som tycker uppe händerna. Och det man ser då, det är en flock av människor som inte håller med. Men ni kan blåsa bort den flocken och säga att jag pratar faktiskt med en person. Och den här flocken kan prata med mig själva. Och så har vi floskelgeneralen. Som säger massa vackra ord, men man har ingen aning om vad det betyder. Så när de använder de här vackra orden, vi satsar på professionalism, då ska ni säga, jaha, men berätta, utveckla, vad betyder det för dig? Hur ser det ut? Så att man inte köper grisen i säcken. Någon i sekten. det kan ju vara en sån. Men när någon i en förhandlingssituation säger, ja, men du kommer få enormt mycket effektivitet i det här erbjudandet. Effektivitet, det där är bara fluff. Ja, men vad innebär det i praktiken? Så ett ord ni ska ha med, det är frågan utveckla. Utveckla, berätta mer. Mår ni bra? Vi ska också prata om röstläge. När man går upp i ton i slutet av meningarna så finns det ingen trovärdighet. Allting låter som frågor. Jag tycker det här är bra. Istället ska man säga jag tycker det här är bra. Eller att man säger, det här är viktigt. Säg, det här är viktigt. Testa gå upp i ton bara. Säg, det här tycker jag är viktigt. Säg det till den bredvid. Varsågoda. När ni sa, det här tycker jag är viktigt. Märkte ni att ni hoppar lite? Ja. Och det är för att kroppsspråket styr röstläget. Så hjälp er själva att bli mer trovärdiga. Genom att säga att för att den här dealen ska gå igenom så behöver ni betala 45 000. Det är tungt. Är ni med? Inte 45 000. Då är det som en fråga. Så vänd dig nu till grannen och säg, det här tycker jag är viktigt. Varsågoda. Ja. Tack. Tack snälla. Stanna där. Jag tycker det är väldigt härligt att se hur ni reagerar. Den ena säger, det här tycker jag är viktigt. Och den andra svarar med att nicka. Bara, ja, det är det nog.
Visst känns det så? Och det är så att vissa personer, de kan komma undan med precis vad som helst, för allting låter viktigt. Fredrik Reinfeldt var en sån person. Han använde säkra påståenden. Han sa aldrig vad han tyckte. Han sa, så här är det. Ska man titta på fakta? Så. Och sen så gick han också ner i tonen i slutet av meningarna. Det var väldigt intressant. Han kunde sagt vad som helst. Han kunde sagt att det Sverige behöver under den här ekonomiska krisen är bananer. Och folk hade bara, ja, nog fan är det det. Det var det jag tänkte hela tiden. När man använder trovärdighet, då kan man stöta på vissa besvärliga personer. I förhandlingssituationer, jag vill ta en förhandlingssituation i vardagen, där man kanske vill få en kollega att, skulle du kunna ställa undan ett skrivbord för att jag kommer få in en kund där? Att man försöker med det. Då kan man stöta på martyrer. Och vi på Snacka snyggt tycker det är kul att illustrera sånt här och hur det kan gå till. Jag är lite nyfiken på om ni har träffat den här typen förut. Hur många har träffat martyrer? Hej, god morgon. Du, jag undrar bara, skulle du kunna plocka undan lite på ett skrivbord inför eftermiddag? För att jag har nämligen några viktiga kunder som kommer då, så att det ser lite undanplockat ut bara. Mm. Absolut. Ja. Absolut. Mm. Okej, okay. Egentligen har jag ett jätteviktigt kundmöte nu, prickklockan är igen. Men då får jag skita i det. Då får jag städa istället. Fine. Nej, Peter, det räcker med att det är färdigt. Nej, men då gör jag det nu. Då slipper du bli äcklad av mitt skrivbord och så får kunden vänta. Väldigt konstig prioritering. Det var vi så. Jag tar din. Så. Checka mig. Bra, men då kan du tala om för min kund då, när han ringer att jag blir tvungen att städa. Mm. Tack. Och de här personerna är jättejobbiga att ha att göra med. De som får känsloutbrott under en förhandling. Martyrskapet är inte ovanligt. Och då får man aldrig ge dem en våg att surfa på, det vill säga skuldkänslor. Utan man får säga, vet du vad, nu får du ta och lugna ner dig. Vi pratar professionalism här. Floskler. Vi pratar, jag vill att vi pratar proffsigt, inte känslomässigt. Så. För många blir så här, oj nej, men det är ingen fara. Vad vill du ha? Vi fixar det. Så upp med händerna ni som har träffat martyren. Ja? Upp med händerna ni som är martyrer. Nej, jag skojar bara. Visst är man det ibland. Det är ju en utmärkt förhandlingssituation med sin partner. Är det inte det? Jag tycker det är så hemskt att man använder det i förhandling hemma. Jag gör ju det med min man hela tiden. När han har varit ute med sina polare så kan man säga det. Ah, Halina, kul. Vad roligt, jag är verkligen glad för din skull. Jätteglad. Själv är jag lite trött. Barnen skrek, men de sov. Det är så skit. Men kul att du hade kul. Vilken häxa man är. Kan man inte bara unna personen det? Nej, det kan man inte. Han kan dra åt helvete. Tre tips för att sköta din förhandling snyggt. Det första, det är att du behöver klä dig strategiskt. Klä dig för att 1. Se trovärdig ut och 2. Känna dig bekväm. För känner du inte bekväm så kommer till förhandlingen vara bekväm. Nummer 2. Gå ner i ton i slutet av meningarna, för då låter det som ett påstående. Många går upp i ton och säger det här är viktigt. Men säg istället det här är viktigt. Och det tredje och sista, vet du vad du pratar om så ska du också använda säkra påståenden. Säg inte, jag känner att det här är bra, utan säg, det här är bra. För vet du vad, då blir förhandlingen bra. Så jättetack till er som har varit här, till Elaine och till Vik för att ni har anordnat denna fantastiska förmiddag. Tack för ert engagemang.